Stockholm läget. Jag mår fantastiskt. Mår ni bra? Ni är läckra med? Ja. Du längst bak i linne som stod upp just... Nej, inte du. Det. Du mår bra? Allt fint? Ja. Tack för att vi får komma och spela lite... Lite musik för er här ikväll. Vi är otroligt glada för er. Vi har med oss en enorm påse hits. Men det är så jävla överproppat så jag får skynda mig lite. Vad säger det? Får ni ont i sittmusklerna så är det bara stå upp så där. Det här är liksom